I'm begging, begging. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Thing I told you that I never would. Told you I'd stop me. Even when I knew I'd never. Hello på er, på här på kanalen. Och idag ska vi göra en movie på Shrek. Men Oliver, vad är det här? Tjena, Cypher. Nu är det dags, kör ni. Oliver Ekman här, jag är YouTube-kändis. Och nu ska vi köra face reveal på Cypher. Nu ska du ta din jäkla mask, nu vill alla se din ansikte. Jag måste sjunga. Det är ju mest singel. Vi måste, det är ju mest singel, du ska gå med på program, det är isländska. Och jag ska hota jag, lite. Jag kommer! Ja. Okej. Alltså kolla på det här, det är ja, och vinnaren är Slipe of Gemini! Och jag flippar lite. Men det var jäkligt bra framträdande av Cypher. Och nu ska vi ta masken. Okej, okay, nu är det ta av Cyphers mask. Äntligen. Okej, okay, Cypher, är redo? Nej. Ja, exakt. Det är det jag vill höra. Okej, okay, redo? Det är jag hela tiden, ni kanske känner igen min röst. Ja, ni kanske känner igen min röst från Oliver Ekman. Ja, exakt. Exakt, Eil var med. Eil är min bästa vän och han var med på musikerna tidigare. Vi var med Skull Universe och Cypher var ju till med. Hade cameo i Skull Universe och sånt. Ja, och så och Eil, nu när vi har tagit av din mask. Varför hade du på dig mask från början? För jag, okej. Okej, så här är många av er där ute kanske undrar, som Oliver undrade. Varför i helhet du har en mask? Och jag tänkte... Jag ville vara liksom den hemliga youtuber som ingen visste om. Liksom. Jag ville liksom vara, ha en hemlig identitet och liksom bygga upp som kändisar. Och liksom, som till exempel Dream, han gjorde en face reveal här. Från så subscribe till Dream, ja, det är fett cool. Ja, subscribe till James and Oliver and me. Yeah. And, och prenumerera på min andra kanal, eller ja, nu andra kanal. Nej, det är snarare sån, alltså den, där snackar engelska precis som jag, Oliver Ekman. Men så det, den är mer lik min kanal så här. Han snackar movie reviews sånt och sen så i gaming sånt precis som jag så. Ja. Och så, vi, när jag ska med YouTube-kanal vi har någonting med lika upp till tre då kan ni bara prenumerera på YouTube-kanal och Ekman och Eilson sånt. Ja, och det på här på kanalen är två videor som jag har förberett som jag hoppas funkar som är från Tivoli som heter Tivoli som ni får se som ni får just se. Det. Och sen så också från Vattenparken. Eller? Och från, jag tror tyvärr tror jag inte lyckas spela in på Vattenparken. Och just det var länge sedan, jag får nästan glömma bort. Ja, men ja, det var planen. Men, ja, vad ska jag säga? Men, det var till den isländska versionen av Masked Singer. Och tack för att ni kollade. Och tack för att du var med på showen, Egil. Du sjöng som en ängel. Och... Och tack för att du kollade på Masked Singer. Ja, tack för att du kollade på Masked Singer. Cypher Edition. Ja, och om du ser det här, vet du som, om ni ser det här SVT, nej, TV4 eller C-more, ni är bäst. Yeah. Och USA, ni, you say you are Masked Singers, I haven't seen it, but
I think it's great, but oh yeah, I've seen it. Yeah, but yeah, it was really, and yeah. Yeah. Men vet du, tack så till jag kommer fortsätta med Cypher-kanalen. Och sen får ni prenumerera för Egil, Isor som för det här kommer man kommer göra. Eller hur ofta kommer du lägga ut så här? Så vi vet till tittarna, för det här är ju kärnatiskt. Det vet jag inte riktigt. Hur kan vi hitta för då, Egil? How do we get there? Ja, men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på Cypher Game Award. Festival. Och vi ses snart igen. Hej då! Nej, men jag tar den här masken. Okej, det är högtalare. Och nu ska jag bli Cypher. Här är Cypher 2.0. Cypher 2.0. Barbie Reels kommer. Ja. Hej då. Tack för det prenumererat. Det kommer fortfarande vara... Om ni tänker, det här är slutet på Cypher. Nej, det är inte. Jag kommer fortsätta lägga upp när jag kan. Ja. Men tack för att du kollar med dig, ni är bäst. Den här masken är skön. Vad säger? Adios. Adios.